Gwen Stefani, vet ni, som nekar och har sig, och det här är ju en oerhört fantastisk power ballad, alltså. No doubt, but I'm a don't speak. Västlig till sydvästlig vind, 6-10 meter i sekunden. Och västra delen av norra Östersjön ikväll upp till 11 meter i sekunden. Lokalt är också regn, mest osikt. Ålands hav, Skärgårdshavet, Bottenhavet och Kvarken. Sydlig till sydvästlig vind, 4-8 meter i sekunden. Från ikväll, 6-10 meter. Så pågår ju också utbrott av mässling och kolera.